Ja, det huset vi ser framför oss nu, det är nog en bland de äldre här i Tryggesboda by. Det är nog byggt i början på 1800-talet. Vi kallar den för, det var Jan-Erik Skån då, efter fadern till den nuvarande ägaren som är Viktor Jansson. Och framför oss här en 10-15 meter, där fanns det ytterligare en länga. Och där hade de, den är ju riven nu, och där hade de mycket bönemöten för. Och det kallade de för Petter Karlsgården där. Eller Per Karlsgården. På andra sidan vägen som vi ser framför oss, så skulle det ha legat fäbodar. Och det betydde det att det var fäbodar här i Frygesboda som härstammar från Frötuna, eftersom Frygesboda var en fäbod till Frötuna. Det ska finnas dokument på de där fäbodarna här. Då var det ingen, det var den enda bebyggelsen som då fanns här. Ja, det vi ser framför oss nu, det är ju en så kallad jordkällare. Den är ju stenlagd delvis ute, och så är det ju bara jordgolv, och även valv är ju, det är ju stensatt in i det. Men den är ju perfekt att förvara rotfrukter i, som de använder. Även om dörren är väldigt låg, så det gäller att kröka ryggen när man ska in där. Och där till, den tillhör ju gården som vi ser gaveln på här. Och det är den så kallade Jan Larsgården. Det var ju den största här uppe i Frygesboda då. Och den byggdes omkring, ja, kan vara 1840 eller någonting sånt där. Sen har den väl rustats upp till en del. Och om vi tittar på gaveln där, så kan vi se att de bräfordningar som finns, det är bräder som räcker ända uppifrån nocken och ända ner till stengrunden. Och de är en 40 cm breda. Det har varit en fantastiskt stora trän som de har sågat ur de där bräderna ut. De finns knappast inte i dagens läge, och ingen skulle ha råd och sätta på såna väldigt dyrbara bräder som det där är.
eller hans föräldrar dog. Så att din morfar var född 1836? Ja, jag tror det. Jaha. Och det kanske fanns ett sorts skydd av något slag där, någon byggnad av något, men man är väl tvungen att vara nej. Hyttan gick ju inte och slå ner efter vissa timmar, man var tvungen att gå så länge det fanns vatten och malm. Ja, det här är ett torp som ligger öster om torpet Norrbo. Och jag vet inte i dagsläget vad det här torpet egentligen har hetat och vad den sista brukaren var, eller vem den sista brukaren var. Men det kan man ju kanske få fram. Det här är också ett sånt här torp som skulle dokumenteras och finnas med i bygdens historia. Och det är väl vad jag idag kan säga om det här, för att här har troligtvis själva bostadshuset stått. Och om man tittar på grundstenarna så är det väl så att det har tillkommit en körväg här, och det har gjort att stenarna har plockats ihop i en hög. Men lite längre fram till höger så har vi källaren, och den är helt markerad, så att det kan man inte ta miste på. Det är väl ungefär vad jag vet om det här idag. Finns det något arbetsnamn på det här? Ja, jag vet inte. Idag skulle jag vilja kalla det för Norrbo, för torpet bara 200 meter härifrån heter Norrbo. Och man kanske kan säga Norrbo 1 och Norrbo 2, men jag tror att det finns i kyrkböckerna vad det egentligen heter. Att vi får försöka forska i det och få fram vad det verkligen heter och vem som var sista brukare. Ja, jag tror att jag står på husgrunden här, och där är muren som har varit från början. Det är en stor stenhögning, och här är troligt att det syns tydligt markerat här. Det måste vara husgrunden. Ja, det här är ju absolut muren som Eskil pekar på, som var eldstad och värmekällan i det här huset. Och det första vi tittade på, det var säkert ett misstag av mig att det var boningshuset. Det var nog i så fall något för eventuella djur som kunde ha, får och kanske någon ko. Det här tror jag är riktigt fäst. Det kan vara i storlek 8x8 i boningen. Det var nog inte större än 8x8. Det var ju vanligt att istället för tegel användes ju flata stenar och bilda upp eldstaden med, och det syns tydligt här att det finns mycket sådana.
här är med all säkerhet källarbyggnaden som fanns på den här lilla gården. Och det måste vara väldigt många år sedan det fanns några byggnader här. Väldigt många kan ju vara ett överdrivet ord, men om jag säger att jag kommer ihåg ungefär 60 år tillbaka i tiden, och under den tiden har det inte funnits någon byggnad utan bara de här stenmurarna. Så att, det är väldigt svårt att säga när de sista människorna bodde här. Vägen mot Abborrtjärn. Vad heter han, sa du, som har bott här? Ja, Wilhelm Pettersson. De kallar för Surre Ville och Ida. Jaså? Är det länge sedan? Kanske början på 40-talet. Jaså? Vi var... Ja. Var de jon? Det kan man säga, det var mer eller mindre. De levde på fattigvården. De, på den tidens knappa förhållanden. Det var väl inte så fett. De fick väl det som behövde av grannar och andra. Ja. Så det här det var i det här är en del av dem. Troligtvis är de murstocken. Murstocken? Jag tror att det är en del av murstocken. En liten skugga var. Jaha. Sen hade de en ko och det hade de en lagård på andra sidan. Jaså? Sen har ju det här utfört där ute genom att de kom ut. Så det var ju grusor. Jaja. Det här är fattigstug tomten i Treboda. I den här riktningen ligger stället bäcken. Nu vrider vi kameran ungefär 180 grader. Så kan vi zooma in skräddarstugan. Som ligger där, inbäddad i grönska.
bastun i Treboda. Skräddarstugan från andra hållet.